Kan vi lige få lidt ro her, venner? Var det fedt? Ja! Er der nogen, der sagde nej? Vi har fået lov til at få U19-spillerne op til at træne med os i dag en lille smule her. Det skal gå hurtigt. Bolden skal aldrig ligge stille. Det er rigtig vigtigt. Temposkift. När man var liten, klart man hade roligt mesta tiden så här, men och nu man börjar ta det seriöst, men jag tycker det är roligt att spela fotboll och det är därför jag spelar fotboll också och jag känner när jag har roligt på planen, det är då jag spelar som bäst. Du kan se glæden i hans øjne hver gang, at han får trillet en bold foran fødderne. Og så er han bare en spiller, som jeg i bund og grund tror bare elsker at spille fodbold. Okay, hvordan føles det at være med på FCK's U19-hold? Jeg tager det på engelsk, okay? Okay. Er det okay? Okay. Yeah, it's very good, you know. Good trainings, good matches, and you develop a lot because I'm young, you know, so it's very good experience. Yeah. Did you score some goals? Yeah, I do sometimes, and yeah, you know, sometimes I don't, sometimes I do, you know. Yeah. Det är ett stort moment, om man kan säga så. Det är allt jobb jag har gjort sedan jag var liten med min pappa. Det är därför jag är här nu. Det har varit en lång resa om jag ska vara ärlig. Jag heter Rooney Bardghji. U17, jag kände när jag var där att vi var lite för bra. För vi hade en väldigt god period med laget. Mig också, och alltså min prestation och också lagets prestation. Vi hade succé det första halvåret av säsongen och du vet, allt gick som vi ville. Hvis vi skal tage den helt tilbage, så i januar måned, så blev han rykket permanent i U19-truppen efter at have spillet et par U19-kamp før jul. Der ramte han nogle udfordringer, fordi at lige pludselig så blev spillet et andet, rummene blev mindre, modstanderne blev større og stærkere og hurtigere, end de var i U17. De var også lidt bedre struktureret defensivt. Det er bare det, der sker, når man bevæger sig fra U17 til U19-fodbold. Så det er der ikke noget mærkeligt i. Og det skulle han selvfølgelig adaptere til. Og det tog lidt tid. Såklart det är ganska speciellt att man är 15 år som jag är nu och spelar med äldre än dig, och det har inte varit något nytt för mig att flytta upp till U19, du vet, så här som jag är van till, där jag alltid spelat med äldre. Och jag trivs väldigt bra där och det är den miljön jag vill vara i. Det är den miljön jag utvecklas som mest och det är den miljön jag presterar. Overfald. Aggressiv. Intensitet. Kvalitet. Snak hinanden god der hele tiden. Og så kører dem derover. Ikke? Der er ikke så meget mere. De skal bare køres over det der. Okay, Hauke? Okay, boys? Ready? Okay, boys. Tilbage til den passion og dedikation, og drivet for at ville være den bedste, så er det klart, at selvom det tog noget tid, så havde vi ikke med en spiller at gøre, som smed håndklædet i ringen og som sagde, okay, men det er også fordi det er trænerens skyld, eller det er også fordi mine medspillere ikke, osv. osv. Der var han presset på en anden måde, fordi nogle af de ting, som han havde kunne gøre i U17-ligaen for bare et par måneder siden, de virkede ikke på samme måde. Så der skulle han ligesom både lægge på i forhold til, hvordan får jeg så mine spidskompetencer i spil, men også ligesom måske, okay, hvad skal man sige, revurdere en lille smule, okay, hvor meget kan jeg tillade mig at bruge det her? For at tage på U17, der kunne han måske gøre det, så kunne han få bolden, og så kunne han forsøge at gøre det stort set hver gang. På U19, så var rummene var lidt mindre, pladsen var lidt mindre, så hvis du forsøgte at gøre det hver gang, så ville du blive ret hurtigt læst, og situationerne var ikke nødvendigvis til at gøre det så ofte, som det måske var, da han var yngre.
Så det handler mere om at vælge de rigtige tidspunkter at gøre det på. Og det var en proces, vi var i, hvor han var ekstremt åben over for inputs, men han var også ekstremt dygtig til at gå fra inputs uden for banen til så at prøve at eksekvere. Der er han ekstremt dygtig til at omsætte feedback eller inputs til en konkret adfærd og øve sig og dygtiggøre sig og blive ved med at forsøge at dygtiggøre sig. Du har en lille løbning. Bare blive ved med de der, fordi når højden er nede på banen, så der er sommerplads. Omkring fase 2, hvis jeg løber ud, og de følger med, så gælder det om at spille knaldhårde bold lige op igennem til Hauken eller Danny på siden. Hauken, you have to get wider, faster, okay? So Rui, stay away. And then if you come, then you can do like this, 1, 2, okay? So we play here, here, or here. Drop and run. Okay, Rooney? So be well prepared, Rooney. So what Hjalte talked about, wingers, Bøving, stay away. So if we hit Hauken here, okay, then drop and run. Det er rigtig sundt at møde noget modgang, før man står på øverste hylde, og så møder det der, og så har alt før det har bare været en dans på roser. Så det der med at møde noget modgang og nogle bump på vejen og skulle håndtere det i et lidt mere trygt miljø, det var rigtig, rigtig god spilleruddannelse. Og vi havde nogle rigtig gode processer med ham i forhold til at arbejde med den modgang og prøve at være i den modgang, men selvfølgelig også i forhold til at komme ud af den igen. Det er jo også en del af den proces at lære at være i modgang og arbejde med modgang. Det er jo, at du skal ud på den anden side igen. Vi skal jo finde en balance, fordi specielt som offensivspiller, så har du også rigtig godt af at lykkes en gang imellem. Og det var den balance, vi lidt ledte efter det i den periode, hvor han var blevet flyttet på U19, men stadigvæk kunne spille U17. Man anpassar sig såklart till miljön och så här. När man var liten, alltså, det var ju annorlunda än när jag spelar nu såklart. Och, alltså, jag tror det är något bara man tar med sig så när man var liten och sen man bara bygger på nya grejer hela tiden. Alltså, så kommer man lära sig att man kan inte dribbla alla situationer, man måste också ibland spela bollen och så här. Men det är något det kommer själv, det är inte, jag tror det är svårt att träna det. Det är bara något när man blir äldre så ser man andra, om man spelar med äldre människor som jag har gjort när jag var liten, så ser man att alltså, det går snabbare och hur de spelar också, så tar man med sig det. Men såklart ibland man måste göra sin grej som när man var liten såklart, men det är bara något man måste balansera, det är viktigt. I min förra klubb i Malmö då har jag också alltid spelat med äldre. U17, U19, jag har alltid spelat med de som 2-3 år äldre än mig, så det är något jag är van med och jag känner bara att det är där jag trivs med äldre, du vet, det är där jag presterar, och när det blir lite jobbigt, när det blir lite svårt ibland, det är det jag tycker om. Jag tycker inte om att det ska vara för lätt alltid och sånt, du vet, så jag gillar alltid utmaningar, så det är bra för min utveckling. Jag behöver möta eller spela med äldre. Holder nullen. Det er stærkt at holde nullen. Det er stærkt at vinde 4-0, når man ikke, når trænerne ikke helt synes, at man rammer niveau. Så er det rigtig flot. Så ind igen, flot sejr. Vi bygger videre. Det ser godt ud. Men lad vi da! 1, 2, 3! I hans tilfælde en førsteårs U17-spiller sidste år før sommerferien, som spiller fast i U19-ligaen. Det er ikke noget, som er normalen i U19-ligaen, hverken hos os eller hos de andre hold i U19-ligaen. Så det er klart, det er jo en speciel case, at vi har en, der er så ung, og som så stadigvæk spiller permanent på et tophold i U19-ligaen. Man läser jättemycket av dem, ser hur de spelar och hur de kommunicerar och allt sånt. Det är bara bra träning för mig och jag hoppas få göra det många gånger igen och ta nästa kliv, så jättekul. Bare kom, vi skifter nu. Det är bra att de kan tro på mig så här och att de tror att jag kan göra något med bollen.
Show everything you can. Och jag tror det kommer med tiden också. Alltså om jag tränar mer med dem och de lär känna mig ännu mer så tror jag alltså att relationen kommer komma och det kommer bli bra. Min spelstil, du vet, jag har alltid varit den som gillar att ta ansvar och alltså alltid bidra så mycket som möjligt till laget. Och som sagt, jag vill alltid ha bollen därför jag känner att när jag får bollen så kommer jag igång och det är då jag kan ge som mest och ja, såklart. Så jag gillar att ha ansvar. Så när laget behöver mig så vill jag jättegärna kunna vara den som steppar fram och hjälpa laget. Jag är fortfarande ung så jag har lång tid att utveckla mig och det är det jag försöker ta varje dag som det kommer och försöka lära mig nya grejer varje dag på träningen eller när jag spelar match som idag och när jag tränar med A-truppen och bara försöka lära mig så mycket som möjligt och bara vara redo när jag får min chans kanske i framtiden, man vet aldrig. Alltså det är klart man drömmer alltid såklart, det gör alla och det gör jag också ganska mycket men alltså det är ganska svårt att tänka i framtiden, man ska alltid tänka nu och vad man kan göra nu och vad man kan göra bättre också. Jag tänker mest alltså nutid och såklart i framtiden, jag har mål för framtiden som jag jobbar för nu tills jag når dem. De er der, 1, fordi de har vist, at den måde, de spiller på, at så er de gode nok til at være der. Og 2, så grunden til, at vi pusher dem op og træner med, det er fordi, at de skal forsøge at gøre det, som de gør på 19-holdet, på næste hylde. Så det der med at spille safe, og det der med at gemme sig lidt væk og bare glide igennem træningen, det forsøger vi at hjælpe dem med, at det ikke er vejen at gå. Du skal være dig selv, du skal komme med de ting, som du kommer med, når du går på banen på 19-holdet, om det så er til træning eller til kamp. Vi har reservmatch idag och det är första gången jag startar också så det ska bli jättekul och jag tror det kommer bli en bra match. Jag spelar match istället för att gå i skolan. Det är inte så att jag inte gillar skolan men alltså, det är alltid kul att spela fotboll och istället för att sitta i klassrummet så nej, det ska bli kul. Jag ska bara gå ut och köra mitt eget och lära mig grejer från den här matchen. Så det ska bli kul bara. Jag brukar inte vara nervös inför matcher så jag är alltid glad så jag var inte nervös, nej. Det är alltid kul att spela med A-truppen, du vet. Man känner att det är på riktigt, det är på allvar nu och man lär sig väldigt mycket av de spelarna därför de har så mycket erfarenhet och sånt av fotboll så det känns som att man blir bättre efter varje träning. Och man ska inte vara rädd för att visa, därför de har ju tagit upp det för en anledning och då ska man bara visa sitt eget spel. Morning. You have the presentation for the reserve game. Rooney, is you taking this position together with Papa? I'm going to show you one example from the last game, good and bad. So the thing is, Rooney, we don't go to the number 6. We stay in the position with Red Fisnik to take the number 6. Because if not, then what is happening now is that we open the space for them to switch and we don't have the player there to attack the goalkeeper. Is there any questions? No? Good boys, thank you very much. Jag är 15 just nu och jag fyller år i november, 15 november. Och då blir jag 16 och jag ser fram emot det, därför då kanske förhoppningsvis jag kan göra min Superliga-debut och jag ser väldigt mycket fram emot det. Och just nu jag tänker mest bara att jag ska försöka utvecklas så mycket som möjligt på den här korta tiden tills jag får chansen. Och förhoppningsvis kanske spela mer med A-truppen och reservkamper och träningar och sånt och bara utveckla mig själv och bygga relationer med A-truppen. Let's make a solid performance. We don't need to go every time in high pressure to win every single situation. Just decide the tempo, work as a team, and then individually just put the best that you can do. And we are all together in every single action, from the back to the front. Yeah? Yes. Let's go, boys. Come on, boys.
Jag känner mig mest bekväm på högerkanten. För det är den jag har spelat ganska länge på och jag tror det passar mina egenskaper mer. Alltså de egenskaperna jag har och tror jag kan använda mer på högerkanten än kanske i mitten eller på någon annan position. Så jag känner mig mest bekväm som högerkant. But as you can see, if they cannot find the spaces in between, the ball is going every time out for you. And then Rooney, every time you can, just jump for this pressure. This boy you are putting in trouble. Is that clear? Yes. Any questions? Come on, boys, come on, boys. Det är alltid roligt att komma upp och få spela med de här grabbarna. Jag tycker de tar väldigt gott hand om mig. Det har hänt så mycket det senaste året. Alltså väldigt mycket. Som jag bytte klubb från Malmö till FCK och jag har haft det jätteroligt här och varje dag som går så känner jag att jag utvecklas mer och mer och snart, som sagt, jag är 16, då är det lagligt att spela A-lagsfotboll och sånt och inuti mig så känner jag alltid att jag är på väg och jag är nära. Jag ska bara jobba hårt och allt kommer, du vet. Men man vet ju inte vad som kommer hända i framtiden, men jag hoppas. Tiden går snabbt, så när man har kul och jag försöker ta varje steg som det kommer. Alltså steg för steg och inte ha bråttom. Därför har man bråttom så blir det oftast negativt. Så man ska bara ta det lugnt och ta det steg för steg och så som det kommer. Men jag känner att jag är klar för nästa steg och jag bara ser fram emot allt som kommer.